Den här får vi inte flippa. Nej, den är jättefin. Hej allesammans och välkomna tillbaka till Matkanalen av Arla. Hörrni, vid min sida idag står ingen mindre än komikern Claes Eriksson. Yeah. Välkommen in i studion. Ja, men tack. Kul att vara här. Ja, det ska bli skitkul. Vi ska ta och göra pannkakor. Ja, det ser jag. Fy f*** vad härligt. Visst. Vi ska ta och göra tre olika pannkakor. Lite mer matigare variationer av de här. Ja. Det kommer vara en indisk version. Lite med kryddor liksom och så. Mm. Sen kommer det vara en svensk version. Mm. Med lite schyssta grönsaker i. Och sen kommer vi göra min personliga favorit, japansk pannkaka som kallas okonomiyaki. Okej, så nu ska vi börja med pannkakan som är svensk. All right. Då vill jag ha en sån här lite grön pannkaka, du vet. Vill vi? Mm. Okej. Okay. Som är, ja, skön. Skön och grön. Ja, vad härligt. Vi köper det. Varför ska den vara grön? Men jag känner att det är lite mer effektfullt. Okay. Tänk dig stå kring matbordet och sätta lite gröna pannkakor. Ja, det låter spännande. Det blir första gången för mig. Så, vi kan ta lite ägg här nu. Ja. Ska vi börja med att cracka i det i den här rackan. Kan inte du beskriva vem du är? För de som inte vet. Jag vet vem du är, för jag gillar det du gör. Ja, vad roligt. Tack. Ja, nu blir jag lite starstruck när jag ser. Nej, det ska du verkligen inte bli. Jag är kortfattat en väldigt medelmåttig man. Nej, mina bästa dagar kan man säga. Sen jobbar jag lite med humor på sidan av det. Nej, du jobbar ju mycket med humor. Ja, men det är det jag gör. Eller försöker göra i alla fall. Jag behöver ungefär 2,5 deciliter mjöl. Ungefär. I den här, ja. Och så kommer jag så länge gå i med lite mjölk här nu. Ja. Och då kommer jag gå ner med 6 stycken deciliter mjölk ungefär. Ja. Och nu ska vi bara veva igång den här då? Ja, i princip. Spenat. Rid på järn, rid på mineraler. Du matar ju mycket där alltså. Ja, men det ska bli grönt här nu. Sätt på den igen. Oh. Oj, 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 titta här nu. Vi ska ta den här smeten i alla fall klar nu, hörni. Och det vi kommer ha till är lite godheter som rödkål till exempel. Mm. Vi kommer ha. Men du kan faktiskt skära upp direkt. Så nu ska du bara hacka den tunt och fint. Så. Syns det nu att jag är urusel på lagen? Nej. Titta. Är det nu jag ska imponera mina knivskillor? Ja, gör det. Kolla. Under tiden så kommer jag att gå på nästa pannkaka som vi ska göra, den indiska versionen. Jag har gått in med 2,5 deciliter mjöl här nu. Och till det ska vi tillsätta lite ägg. 3 ägg här i också. 3 ägg. Jag kommer att gå in med lite mat. Yoghurt här i också. Cirka 1 deciliter. Där någonstans. Shrip. Han häftar bra. Sen går vi med 5 deciliter mjölk här också. Okej, och sen i här nu så kommer vi gå in med lite röda linser de har här. Och detta är för att få lite mer proteinrikt, men också för att få det lite mer godare, va? Lite mer matiga som sagt. Kanon. Sen ska vi gå in med lite kryddor i form av garam masala, alltså en indisk kryddblandning, och gurkmeja. Så du kan lägga in några... Allting? Nej, det är nog för mycket. Det tänkte jag. Det är typ så här lite nypor av det. Jag tar lite grann. Det är fint. Lite till, va? Ja, vi kör en till nypa. Ja. Lite till. Ja, men lite till. Man vill ha... Lite till. Lite till. Då kör vi lite till. Så. Snitt. Så kan du få blanda ihop det. Vi kommer gå in med lite salt här också såklart. Det glömde vi att gå in med den här gröna pannkakan också. Salt åker i. Sen hittar jag en ny teknik att röra om på. Vi kommer i alla fall att gå på och steka de här pannkakorna. Vill du steka pannkakorna? Ja, gärna. Visst? Nu blir jag nervös nu. Är du det? Ja. Varför det? Nej, jag vet inte. Det är alltid så här. Första pannkakan brukar ju bli dåligt. Snyggt. Hur mycket vill du ha? Ja, men som en pannkaka. Vad tror man där? Det där är ju smör och pannkakor. Nu låter vi dem vara. Ja, jag rör lite så här bara. Ja, nu låter vi dem vara. Okej, vi låter dem vara. Oj. Vad händer nu då? Jag säger det, jag ska inte vara i ett kök egentligen. Jo, det ska du. Kolla vad var du gjort här innan. Ja, men titta. Men, vänta nu. Glöm inte att du ska göra avokado sen också, Claes. Samtidigt som jag allt är. Ja. För jag ska gå på nästa pannkaka. Nu börjar det liksom hända för mycket. Nu Så här ska det vara. Liksom. Jag kommer börja med att gå i lite mjöl nu. För nu kommer jag gå på. Nu kör jag på här. Och jag kör bara. Kommer jag göra tredje pannkakan, den japanska. Okonomiyaki kallas den. Ja, okonomiyaki. Exakt. Vet du vad det betyder? Nej, jag har ingen aning. Okej, jag förväntar mig inte att du skulle veta. Okonomiyaki betyder i alla fall okonomi, det man gillar. Det man liksom har, det man gillar. Okay. Och sen yaki, att steka. Ja, jag fattar. Så det man gillar och det man har, det tar man och steker helt enkelt. Så det är det vi ska ta och göra. Så, i en skål här nu kommer jag gå i med 2 deciliter mjöl, 2 deciliter vatten. Och sen ska vi blanda i lite godheter i form av picklad ingefära. Nu picklad ingefära är lite så här syrligt, du vet. Mm. Har du smakat detta innan? Ja, det har jag. Just det, vad hände där nu då? Eller jag vände på den i alla fall. Okej, men det här kan vara vår testpannkaka, eller hur? Ja, det tycker jag. Det tycker jag också. Ja, man ska alltid ha en testpannkaka. Så vi kan lägga över den direkt här. Så att du menar att den här duger inte? Jo, den duger. Men inte till bild.
tillbaks i alla fall till den här hackade ingefäran. Så vi bara går ner och hackar ner lite snabbt så här. Det kommer ge en fin syra till okonomiyakin och kommer att lätta upp den lite grann. Så i med det. Vi kör en till här nu då. Nu hade du ingen smör där. Men det var smör i. Avokaden kan vi bara skiva upp i så här härliga fina klyftor. All right. Och jag tar under tiden lite vitkål. Hacka ner. Och vitkålen här nu kommer jag bara köra i okonomiyakin. Så vi kommer bara skiva ner den rätt så tunt. All right, men den här måste vi vända nu. Den har ju legat i 10 minuter. Kan du göra en flip? Ja, visst. Det tror jag. Ska jag verkligen bara göra det rakt ja, men du ska upp och ner? Bara göra det. Ja, jag gör det då. Det är sjukt mycket smör på den. Vänta, vänta. Allt för att det ska se fint ut. Så nu kan du behandla det. Nej, vänta. Nu får ni klippa här. Klipp. Nu kör vi. Nu kör. Det är första gången nu. Ja. Oj! Woo! Det var bra ju! Ja, eller hur? En till! Där kör vi. En till! Om du vill det. Ja. Nej. Nej! Klipp till. Vänta. Ja, så kanske. Nej, men det här var ju också en test nu. Ja, men kolla. Det var jättefin i alla fall. Det där var ju kaxigt. De bara går fram och... Och nu gör vi ändå med lite mindre smör. Ja, så det är perfekt smör. Ja. Jag häller i här lite grann. Ja, gör det. Shit. Vi kör en till. Jajamän, tycker jag. Och under tiden så kommer jag mixa ihop den här mjölen, ingefäran, vattnet till en fin, tjock, rätt så krämig smet liksom. Och i här nu kommer jag sen gå i med den här härliga kålen. Va? Och sen kommer jag hacka i lite salladslök dessutom. För hej, salladslök är trevligt. Och sen, sist men inte minst, kommer vi att salta lite grann. Och sen så är den i princip också klar, den här rackaren. Oj, det här kommer bli bra. Ja, det kommer bli bra, ja. Mm. Och hörni, glöm inte det att gå in och prenumerera på kanalen, tryck på like-knappen och... Ja, och tryck på den där lilla ringklockan. Ska jag vända på den här? Ja. Den här får vi inte flippa. Ska... Nej, den är jättefin. Den är jättefin! Det är som en sol ju. Alltså, zooma in det här. Ja, men kolla hörni. Och under tiden ska jag göra okonomiyakin då här. Så till det, en skål. Vi kommer gå in med vetemjöl, va? Lika delar vetemjöl som vätska. 2 ägg i, rip. Sen kommer vi gå in med lite vatten. Och traditionellt så brukar man använda sig av dashi, alltså en japansk buljong som är gjort på lite katsuobushi, alltså en torkad tonfisk och lite sjögräs. Men vatten, det funkar lika bra också. Det här är... Det där är pannkaka. Eller hur? Okej då, så nu Claes, det du ska göra nu är att vi ska blanda tillbehör till den svenska pannkakan. Yes. Då är det persilan du hackar, rödkålen du hackar och avokadon. Sen ska vi göra en god dressing till. Ska jag bara lägga upp lite så här pampigt? Ja, exakt. Nu ska vi bara dressa det. Ja, fint alltså. Så lite vinäger går på här nu för att syra upp det lite grann, ni vet. Nu så, sen ska vi bara röra ihop det där med händerna. Och under tiden han gör det så hackar jag upp lite ingefära, inlagd ingefära. För syrans skull återigen. Den kommer gå ner i smeten här tillsammans. Med lite salladslök och även lite vitkål. Så allt det här langas liksom i den här härliga smeten här nu va. Det här fina här du ser. Ja. Vi ska nämligen slå ihop det med den här lite queso i botten tänker jag. Oj. Och se den här härliga goda salladen du har gjort. Men gud vad gott. Du kan hämta lite queso cottage cheese i kylen. Ja. Och vad mer vill du ha? Smetana. Nu här i alla fall, okonomiyakin. Ni ser smeten här är rätt så fast av sig. Det är lite så man vill ha den också. Så den liksom håller ihop sen. Det ska alltså bli en pannkaka. Tänk dig en rusty eller raggmunk fast med kål istället. Så är det. Just det. Så nu langar vi lite av den här i. Då hackar jag tomater då. Ja. Hörrni, nu så i den här okonomiyakin så kommer vi köra på lite bacon här. Har man inte bacon här, man kan köra skinka, man kan köra kyckling eller någon annan zucchini eller liknande så här. Man tar lite grann som sagt vad man har hemma. Men det här, den här japanska här, det blir nästan som en kolbulle typ. Det blir ju det, eller hur? Brukar du käka den en gång? Nej. Eller har du ätit den en gång? Nej. Det måste man prova någon gång, kolbullen över öppen eld. Det är liksom norrländsk pannkaka. Allting över öppen eld är ju fint. Ja, det är så gott. Hörrni, kolla nu flippet här nu då. Boom, shakalaka, har vi trevlig okonomiyaki på gång här nu. Nu kommer ju bacon här under till. Steka ur sig och så att allt fett där också kommer att trycka upp i smeten. Jag trodde aldrig att den där skulle hålla ihop. Du tror inte det? Nej, jag vet inte hur du gjorde det där, men det var bra. Tack så mycket. Nu har vi fått upp tempot här, men det här är väl bra, kolla. Det där är supersnyggt. Här är nu okonomiyaki-såsen. Det är väldigt enkelt att göra. Du blandar bara honung, soja, ketchup och lite worcestershire-sås. Så har du en riktigt god sås. Grymt. Sen linar man bara ut så här försiktigt så att allting täcker. Nu värms den på, vilket betyder att aromatiken kommer ut och kommer slå en lite mer i näsborrarna, va? Nu ska vi ta lite koriander där. Vi hackar ner det. Blanda i den här. Vi går dessutom in med lite vinäger här i för att se upp lite grann.
ska du kolla. Fin liten okonomiyaki. Sen, sås på igen. Lite olivolja på båda två. Den här rödkålen och på den härliga salladen. Okej då, till den här japanska pannkakan, okonomiyakin, ska vi göra en liten sås till. Traditionellt har man väldigt mycket majonnäs på. Jag gillar att spä ut den med lite smetana, så här lite syrlighet till som friskar upp den lite grann. Liksom. Ja, det låter så vi har gött. Lite majo. Ja. Sen kan du gå in med smetana, all den här smetana faktiskt. Allting. Ja. Varför höll vi det så högt upp? Jag vet inte. Det var lite småkul. Så det här ska vi spritsa nu. Exakt. All right, och nu ska vi bara lägga upp de här rackarna. Då har vi lite queso cottage cheese. Yes. Så tänker man att vi bara langar ut ett fint litet sån här bädd av det här. Exakt, så där in och kolla vad lite det mer tryck kommer ut. Ja, visst här. Så avokadon på såklart också. Så vi viker över den här. Så där är svenska pannkakan klar. Det här är ju verkligen matpannkakor vi gör. Och sen så ska vi gå på med lite korianderblad. Under tiden går jag på lite matyoghurt här nu, bara så här droppar ut. Jag blir så stolt. Ja, vad det? Jag ska ja, men jag är stolt över att jag får vara med om liksom skapa sånt här. Det är inte alla som får det. Nu så tar vi fram lite nori-blad, så här japanskt sjögräs. Så jag bara tar och skivar ner lite så här härligt bara. Nu ska vi ta och göra sista pannkakan. Kommer jag gå på med den här smetan- och majonnäsmixen. Oj, oj, oj. Sen går vi på med lite nori. Ja. Salladslök där. Det är den. Är den, ja. Men du, det där, vad är det? Det här nu, de var här. Vi måste berätta det. Är det fisk? Det är fisk. Det är torkad fermenterad fisk. Ska man verkligen ha på det? Det här är jätte... Det här är Bonitoflex kallat för. Kolla nu. Kom närmare nu och kolla på den här rackan. För nu, som att den här är varm, så kommer de här härliga sakerna att börja dansa på. Kolla nu hur mycket de kommer börja röra sig. Men så där då. Där har vi dem. Cool. Tre stycken matiga pannkakor. En svensk, en indisk och en japansk. Underbart. Nu ska vi ta reda på vilken som smakar godast. Ja, det vill jag verkligen göra. Och det behöver man såklart ett glas mjölk. Ja. Eller hur? Eller hur? Det får du här nu. Vet du vad ännu bättre djuromsorg betyder? Att djuren kanske mår bättre av något slag. Det betyder att denna mjölken kommer från kor som nu har fått ännu bättre koliv hela året runt. Det har gott om plats och kan nu röra sig fritt i ömhus. Det väljer själva när det vill äta, sova eller få en skön ryggmassage. Och njuta av det här extra långa sommarbetet. Och det är vad Arla kallar ett bra koliv helt enkelt. Och mer om det finns länken i beskrivningen. Okej då, har vi då den svenska pannkakan här, vi har den indiska rackan här och den fina japanska pannkakan här. Nu ska vi ta och smaka igenom de här rackarna. Ja, spännande. Jag tänker mig att vi börjar med den här gröna. Ja, den svenska rackan. Nu kör vi. Den är asgod. Den känns ju frisk liksom. Den här var grymt god. Tyckte du det? Ja, jag tyckte det. Okej, next stop. Indisk pannkaka. Den doftar väldigt mycket indiskt. Okej. Nu snackar vi. Nu snackar vi smak, ja. Det här var kryddigt och gott ju. Det här var sjukt. Det här var bra. 5+. 5+. Klas, är du redo för den här rackan? Ja. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Typ. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Nomiyaki. Okonomiyaki. Okonomiyaki de här. Låt oss. Det här var också, det här är next level pannkaka. Visst. Wow. Visst. Wow, roligt. Bra. Hör du, om vi skulle rangordna de här rackarna, vilken hade du valt då? Alltså om jag får välja, då hade jag nog gått på den indiska. Du hade det alltså? Ja. Nej. Ja, men jag gillar de här kryddorna, smakerna. Den var väldigt god tycker jag. Alla var goda, men den liksom... Jag tycker ju att säga okonomiyakin här är lite trevligare. Du går på den. Umami, ni vet. Jag älskar umami. Det är fint alltså. Ja, men toppen. Då vet vi det i alla fall. Hörrni, receptet hittar du på arla.se och i beskrivningen. Det var egentligen allt för oss. Glöm inte att prenumerera, likea och tryck på ringklockan. Claes Eriksson, tack snälla för att du ville komma. Tack för att jag fick vara här. Det var allt. Ha det fint!